barn utom ett blir stora och det är Peter Pan. Det här är berättelsen om hur han en helt vanlig kväll flög in i familjen Rarings barnkammare och tog med sig Lena, John och Mikael till landet ingenstans. Den här kvällen var herr och fru Raring bortbjudna på middag till herr Rarings chef. Men fru Raring var en sån där mamma som ville att alla barna skulle i säng så att hon kunde kyssa dem godnatt innan de gav sig iväg. Jag vill inte bada. Jag behöver faktiskt inte bada idag igen. Nu lugnar vi ner oss ett par kilo. Bums i badet, unge man. Jag vill inte gå och lägga mig. Men nu lugnar vi ner oss ett par kilo, har jag sagt. Bums inte väl. Men knuffas inte, Nana. Och Marie, titta på mina nya byxor. Men du är fullt med hundår. Men jag kan ju inte gå på middag med hår på bena. Lugna dig, Georg. Jag ska borsta bort det. Eftersom familjen var fattig på grund av all mjölk som barnen drack, så var deras barnvakt en prudentlig Newfoundlandshund som hette Nana. Hon var en riktig skatt i barnsköterska, men trots att hon skötte allting perfekt så kunde herr Raring inte låta bli att då och då undra om grannarna pratade. Dessutom fick han ibland en obehaglig känsla av att Nana inte beundrade honom tillräckligt mycket. Ibland tycker jag det är ett stort misstag att ha en hund som barnvakt. Nej, jag är säker på att hon tror att våra barn är små hundvalpar. Men Georg, ta! Nana är ju underbar med barnen och vi måste ha kvar henne. Ikväll, när jag kom in i det här rummet, då såg jag ett ansikte utanför fönstret. Ett ansikte utanför fönstret på tredje våningen? Ha, aldrig. Det var en liten pojkes ansikte och han försökte att komma in. Och Georg, det är inte första gången. Första gången var för en vecka sedan. Då såg jag pojken här, inne i rummet. Här, inne i rummet? Nej. Jag skrek till och då blev han rädd och tog ett skott rakt ut genom fönstret. Och Nana efter för att fånga honom. Men det var för sent. Han var redan borta. Nana, det kan jag mycket väl tänka mig. Nana lyckades i alla fall få tag i hans skugga. Den fick han inte med sig. Den fastnade i fönstret. Skuggan? Ja, den ligger i en låda i sängkammaren. Men Georg, tänk om han kommer tillbaka för att hämta sin skugga. Herr Raring var verkligen på ett osedvanligt retligt humör den här kvällen. I vanliga fall var han en mycket lugn och skötsam pappa. Men då han plötsligt fick för sig att Nana skulle ut från barnkammaren, då tyckte de alla att han gick för långt. Jag tänker inte låta den hunden bestämma över min barnkammare i en enda sekund till. Nana, rätta platsen för dig! Det är på gården och där ska vi bindas nu, omedelbart! Georg! Georg! Minns vad jag berättade om den där pojken! Ja, åh, kära barn. Nej, nu talar vi inte mer om det här. Hopp i säng nu. Han binder Nana på gården. Så ledsen hon låter. Nej, så där låter hon inte när hon är ledsen. Så där låter hon när hon anar farligheter. Men ingenting kan väl hända oss nu när nattljusen är tända? Nej då, mitt lilla hjärta. Det vet du väl. Att nattljusen, det är en mammas ögon som hon lämnar kvar för att vaka över barnen. Åh mamma, jag tycker om dig. Det var de sista ord hon skulle höra från Mikael på mycket, mycket länge. Herr och fru Raring promenerade stillsamt iväg till sin middagsbjudning. I barnens rum hade nattlamporna slocknat en efter en, men där fanns ett annat ljus. Ett ljus som for runt i alla lådor och garderober och som vände ut och in på alla fickor. Det var inte något riktigt ljus, för om det höll sig stilla en sekund kunde man se att det var en elva. Hon var ungefär lika stor som din hand, så hon var inte riktigt fullvuxen. Hon hette Tingeling. När hon nu inte hittade det hon letade efter, tröttnade hon, flög ner i en vas och somnade genast.